Aldrig att han upprepade sig eller valde fel ord, om jag säger så. Han hade alltid en känsla för, för språkstil. Han var sin tid. Han hade manners på något sätt. Sven hette jag. Med andra ord, kände en välkommen unge man i kretsen. Gärringen han... Han var ett snäpp mer än andra. Så när Hyland kom och bröt igenom med sin helt annorlunda, extravaganta stil då tonade Gäring ner lite grann. Hyland bokstavligen verbalt kör, körde över Gäring. Vad jag har tänkt på det är att det fanns ju ett gäng på Kungsgatan 8, som åt långa luncher på ambassadör. som inte spottade i glaset. Jerring var aldrig med där. Han var aldrig med i det gänget. Det hände någon gång att man som ung Dagens eko medarbetare fick gå ner på ambassadör. och hämta upp någon medarbetare som måste göra något Dagens eko. Aldrig att Jerring var där. Han åt middag. På Danbergs 2. där hade han sitt stambord, satt under en byst av sig själv